18 kilometer av Förbifart Stockholms 21 kilometer går i tunnel. Nu är cirka 60% utsprängt. Då börjar nästa steg i arbetet för att göra det till en säker och trygg tunnel att färdas i. Det är omfattande tekniska installationer som görs. Särskilda utrymmen har sprängts ut för till exempel elförsörjning, datakommunikation, ventilation och pumpstationer, nödvändiga för tunnelns drift. Ja, i praktiken så är det att man bygger hus av betong där de här mekaniska eller elektriska utrustningarna, till exempel transformatorer, placeras i tunnelsystemet. Det är ett omfattande rörsystem som läggs vid sidan av den blivande körbanan för att ta hand om det vatten som används vid tunneltvätt och vid användning av brandbekämpningssystemet. Även vatten som läcker in i tunneln ska tas om hand. Det här görs via ett i bult hängande tunneltak bestående av en duk som leder bort vatten som annars hade kunnat läcka in på vägbanan och under vintern bilda istappar. Duken är ungefär som ett paraply som ska leda vattnet ner till det här VA-systemet som fångar upp vattnet. Duken svetsas ihop för att vara tät och täcks med armerad betong. Därefter monteras de färdiggjutna betongväggarna. Och man kör ner väggelementen och med särskild utrustning så lyfter man dem på plats, hänger upp dem på bultar och förankrar dem. Vid trafikplatserna leds vägbanan ner i tråg som övergår i betongtunnel som i sin tur ansluter till bergtunneln. Ovanpå betongtunneln fylls det sedan på jordmassor och därefter planteras träd och buskar för att återställa växtligheten. Men mycket arbete återstår innan det finns en färdig och säker väg att åka på från Kungens kurva till Häggvik när vi öppnar för trafik 2030.